Nu börjar den bittra eftervalsdebatten i Demokraterna. För vems fel var det egentligen att Kamala Harris förlorade? Det finns flera syndabockar att välja på. Den sittande presidenten Joe Biden. Få av amerikanerna är nöjda med utvecklingen i landet och många ger Biden ett lågt betyg. I ett sånt läge så är det svårt för ett parti att behålla greppet om Vita huset. Vicepresidentkandidaten Tim Walz. Kamala Harris gick på magkänslan och nominerade en guvernör från Minnesota som skulle charma väljarna med sin glada pappa-energi. Nu säger kritikerna att hon borde tagit ett smartare val som till exempel Pennsylvanias guvernör Josh Shapiro. Liz Cheney, ja, den före detta topprepublikanen som åkt runt med Kamala Harris nu på slutet och varnat för hoten mot demokratin. Det är kanske inte Cheney som person som är problemet, men en del tycker att Kamala Harris pratar för mycket om Trump och för lite om sig själv i valrörelsens slutskede. De tycker också att Trump fick framstå som stark och farlig medan demokraterna faktiskt var svaga, för de hade ju inte besegrat trumpismen.